Hej allihopa och välkomna till ytterligare en video från mig, Lukas Gummesson. Vi spelade ju med Judaslaget förra helgen, jag spelade inte riktigt klart den weekly-ligan tyvärr. Så att vi har faktiskt, ja, tyvärr inte jättebra rewards, vi har bara guld 1 och lite Vision Rivals. Men vi har fortfarande player picks och vi kan fortfarande packa någonting riktigt fett där ute, så jag ser fram emot det här. Men innan vi hoppar in och öppnar packs och stegen ska lämna like på den här videon och inte glömma att subscriba för mycket mer sånt här i framtiden. När vi fixar den här footy-position bytespelaren, det är ju klart att bli Alaba som forward vill vara. Alaba som forward, vi måste ha det. Jag vill även veta, sitter ni och spelar Weekend League just nu? Om ni gör det, sitter ni och spelar för skojs skull? Har ni precis fått ihop ert bästa lag liksom till slut? Eller varför spelar ni helt enkelt? Och vi har alltså rank 3 här och jag kommer ta untradeable. Jag bryr mig inte så mycket just nu längre om klubben, utan det får gå lite som det blir med coinsen och sådär. För Champions dock, guld 1 som sagt, jag orkade inte spela mer. Hade i alla fall slutat i lite minst i lite 2 i alla fall, om jag hade spelat klart. Jag hade chans på lite, men jag orkade inte spela sista 7 matcherna. Mormor! Och allihop har en röd Sala. Alla guldspelare i hela spelet har Sala. Jag har inte Sala. Let's go! 97 ratade högrytter, Mohamed Sala. Tresta week för ett högmedel. Det är lite sent nu. Jag hade väl haft honom i mitt Chelsea-lag som avbyter i alla fall. Men det är ett bra player pick för att vara guld. Det är ett fantastiskt player pick för att vara guld. Och vårt andra player pick, vi har inte lika sexigt. Jag tror att vi tar Benitez bara för ratingen så vi kan slänga in honom i en SPC. Mohamed Salah! Dale! Let's go då! Vi har våra packs. Vi behöver en megapaket. Vi vill ha walkouts. Det är walkouts galore i de här nu. Alltså, kom igen nu då. Ah! Där ser ni. Walkout. Kommer jag in med någonting där? Oh, orange. Ingen orange. Det är Rebic eller någon. Rebic, 88 rated, untradeable. Det är ett bra kort. Väget till finalen, Frankfurt-liran. De åkte ut mot Chelsea i semifinalen här. Får även Kolasinac, road to the final-kortet. Nice, 85 ytterback. Riktigt nice. Det här Rebic-kortet är ju bra om man skulle vilja använda det. Jag vet inte, det här är väl inget SPC-kort antar jag. Antar att det finns på marknaden. Jag vet inte riktigt vad det är värt. Vi kan kolla igen för pris. Det var värt 20k. Fast han är 88 rated. Det var inte jätteroligt. Men det är mycket bättre än vad man kan få i alla fall. Så att, vi knappt säljer det. Hoppar in i de nästa pack. Känns som att det är ingen som vill köpa och spela på marknaden längre. Nästa pack, kan vi få någon ännu bättre här nu då? Skip på den. Ingen walkout. Skip. Yes. Serna. Han skulle man kunna länka 3000 coins. Men det ska man inte gråta över. Lanzini där, ja. Och sen har vi alltså 250 kopacks och 100 kopacks att öppna. Kom igen nu. Let's go. Walkout i 50k. Ingen jävla orange. Lila. It wants to watch. Nej, vad fan är det här? Det är ju en sån där. Och det är ju han jag vill ha. Om vi ska spela ett Milan-lag. Calabria. Högerback. Det är ingen fel på honom. Inget fel på honom. Framtidslöftena, Future Stars, grymt kort ju. 88 Rita Calabria där, ja. Jag vet inte vad han är. 14k för en. Allvarligt! Kostar det 14k för en högerback för det där kortet? Kostar det där kortet 14k? Allvarligt, för en högerback. Med de här SPCs vi har nu. Det är för jävligt. Herregud. Hur är det här möjligt alltså? Hur är det här möjligt? Men vi har dem gratis i alla fall. Det är helt okej. Vi har dem gratis. Det vi fick då. Så att vi hoppar in, nästa 50k-pack, kan vi stanna på någonting nu? Ja, det är walkout igen. Gud vad mycket walkouts vi får. Orange. Väger till finalen, nej det är sånt där kort där. Det är Pedro kanske. Det är Pedrito. Höger, eller 86. Rata, det är nästan som flashback-kortet. Nästan. Kul spelare har i klubben, definitivt om man vill prova dem. Som sagt, lite sent vi får de här Chelsea-spelarna nu. Först Salah och sen Pedro. Hög 5-star. Kan vara kul att testa om någon match, det ska vi nog göra. Jag vet inte var eller hur eller när. Kanske när jag spelar mot er, spelar mot subs. Det hade ju kunnat varit en rolig stream, eller vad tycker ni? Like videon om ni vill se mig spela mot subs i en stream. Och allt igen. Det här är tradable, det är typ season. Koulibaly, nej. Vad fan säger jag, herregud, det är han Gene. Så heter han, Gene. Danny, typ season Gene. Tradable, 93 rated. Jag sitter här och byter. Kolla hur många specialkort vi får. Bodebo, Denis Suarez, Calhanoglu. Ja, men det är väl en 40k för 93 rated. Herregud vad billigt måste vara göra SPCs just nu. Kanske bara ska sitta och göra massa jävla SPCs i stream nu. Det är väl det ni vill se också, antar jag. Fick vi precis en dublett Calabria 88. Fick vi precis en dublett Calabria för 14k. Alltså det är helt sjukt vilka spelare vi har. Nästa 100k faktiskt. Alltså det är ju liksom att man måste få en walkout i princip. Är det möjligt att inte få en walkout? Team of season igen. Kan vi få någonting bra då? Colombia.
Hurtado. Nej, Zapata. Det där är jävla kort ju. 94 rated Zapata. 94 rated. Jag kommer ihåg att han hade ju sjukt, sjukt bra kort. Vi får Kazri också. Kazri som är kass. Får vi även honom. 94 rated Zapata. Kolla på det här kortet. Visst, han har bara forsvar skillmål. Men kolla, 1,89 lång. Jävligt bra pace. 96 i spänst. Lite låg aggressivitet, så ni behöver nå ett högkort på honom ändå. Men 99 nickprecision. Sjuk supersub. Testa honom om ni inte har gjort det. Jenny igen. Vad jävla packöppning. Guldet, hörni. Guldet. Vi likar för guldet. Ha det bra allihop.